4, 3, 2, 1. Tja. 80. Vänster 6, 150. Höger 5 till vänster 4, 60. Varning, höger 2 plus mellan träd. 2 plus alltså, 120. Vänster 5, 120. Vänster 5, minus 40. Höger 5, minus halv lång. Till vänster 5, 150. Höger 6, 80. Vänster 5, 200. Vänster 4, 40. Krön, vänster 4 plus. 80. Höger 4 minus i vägskäl 50. Vänster 4 över krön. Till höger 6 över krön. Till höger 5, 80. Höger 4 plus. Till vänster 5 lång. 4 plus till vänster 5 lång. 120. Varning, temposänkning förbi vägskäl till vänster 4. Kort vänster 2. 4, 50. Vänster 2, jag får se. Till höger 3 minus 60. Vänster 5 minus över grön 50. Och vänster 5 minus 80. Varning vänster 1 till vägskäl. Till höger 2 minus och nyper till vänster 2 minus. Nyper till vänster 2 minus 60. Höger 4 plus över grön mellan stenar. Nyper 3 till vänster 2 plus. Till höger 2 som nyper över krön. Oj, till vänster 2 som nyper. Till höger 5, 80. Öppen vänster 1. Dubbelvarning, krön och vänster 3. Färrist. Till höger 5, 50. Höger 4 över krön. Till vänster 2, 80. Vänster 5 till höger 5 minus. Till varning vänster 4 över gupp och sten inner 40. Höger 4 till vänster 2 plus över krön. Till varning öppen höger 1. 1 alltså här. 40 höger 2 minus smal till vänster 4. Kings 120. Höger 4 och vänster 2 80. Höger 5 till vänster 5 som nyper minus. Krön och Kings 80. Höger 5 och vänster 5 40. Och vänster 4 över Kings. Över Kings och krön 200. Krön vänster 5 till höger 3 plus. Femma till 3 plus. Till vänster 6 till höger 4 till vänster 4 Kings 200. H0, höger i vägskäl, ser vi nu, till höger 4, till vänster 5, 60, vänster 5 minus och höger 5, 80, vänster 5, 80 och höger 5 till vänster 5 och höger 6, 40, höger 3, 50. Vänster 5 minus över krön till vänster 2 minus 40. Höger 3 och vänster 4 plus 50. Varning, höger 2 minus över gupp smal till höger 3 80. Vänster 4 över krön till höger 5 minus 80. Vänster 2 plus 30. 2 plus 30. Och vänster 2 plus öppnar halvlång till höger 2 plus. Höger 2 plus alltså. Och vänster 4 till höger 5 som öppnar örkrön. Till vänster 5 minus och höger 4 plus till vänster 2. Triangeln ser vi i tvåan. 30. Höger 4, 40. Och höger 4 plus till vänster 5. Och höger 3 plus. Femma till 3 plus. Och vänster 5. Kings över krön. 120.
vänster 5 till höger 5, 40. Och vänster 5 minus till höger 6, 120. Höger 5, halv långnyper något till vänster 5, 100. Nyper något till vänster 5, öppen hög. Vänster 1 i vägskäl, den ser vi. Till öppen höger 1, 150. Mål 200. Tack. Ja, det är bra. Det var lite knöligt faktiskt, men vi åkte på hela tiden.